framåt, Max. Höger om, Max. Vänder om, halv. Framåt, Max. Helt om, Max. Jag vill inte göra en sån här vändning igen. Helt om. Höger om, halv. Framåt, Max. Gör halv. Framåt, Max. Höger om, Max. Höger om, Max. Höger om, Max. Språng, Max. Det tror jag kommer att bli flägget där. Jag känner annars, känner du. Vanlig, Max. Gör halv. Ja, duktig det var! Vänta, slut!